Nu har det gått drygt 2 veckor sedan orkanen drabbade sydvästra Haiti. Och fortfarande så är det många människor som bor i hus som inte har några tak. De har inte tillräckligt med mat. Vägarna är bortspolade på flera ställen. Broar förstörda och det är mycket svårt att ta sig till drabbade områden. Dels så ser vi till att sjukhuset i Port-au-Prince får rent vatten. Vi ser även till att hygienen på det kolerecenter som vi bedriver har en god standard. Vi skickar även ut mobila team till omkringliggande byar, både i bergen och längs kusten, och förser människorna där med vattenreningstabletter. Här i sydvästra Haiti så är det många som har drabbats av kolera efter utbrottet. En orsak kan vara tillgången till vatten. Det finns inte tillräckligt med vatten och det vatten som finns är inte rent. Så vi försöker att identifiera de områdena som är värst drabbade av kolera och åker dit med våra mobila team för att dela ut vattenreningstabletter och se ifall vi kan hjälpa till med vattenkvantiteten också.